Nu är vi i Falun och vi är på Dalarnas hemslöjd. Och vi ska få veta lite mer om Stora Kopparbergsdräkten. Och bredvid mig så har jag Carola Vinteus. Och du är butikschef här. Ja. Ja. Och sen har vi vår vackra modell också, Sara. Som har satt på sig Stora Kopparbergsdräkten för första gången idag. Den är alldeles nysydd. Så det blir ju roligt att få prata om den dräkten också. Carola, berätta lite om Stora Kopparbergsdräkten. När den kom till och... De flesta vill ju ha en egen dräkt och här fanns det ju ingen dräkt i det här området. Och då hade man en dräktkommitté, först på 30-talet började man. Men så kom det ju krig emellan. Men 1953 då så kom man fram till den här dräkten som den ser ut idag. Och då utgick man ifrån en rutig klänning ifrån Rog ifrån 1860. Och därifrån har man gjort då den här dräkten. Vilka var det som skapade den här dräkten då? Vet du det? Liv Trotzig vet jag var med på dräkt. Det är det jag vet. Och hon var ju hemslöjdskonsulent då på den tiden, Liv Trotzig. Och dotter till Karl Trotzig. Ja, och hon har gjort mycket dräkter här i hela södra Dalarna kan man väl säga. Komponerade dräkter. Och så berättar du lite grann om den här klänningen från Rog också. Den har ju vi i Dalarnas museums samlingar, så den kan man faktiskt se där också i Dalarnas museum. Men det man tittade på, visst var det kjolen? Jag tänker om vi viker upp lite. Ja, det är en rutig kjol. Och det här blåa och bruna färgerna som det är här kring gruvan och i det här området. Vad är det för någonting mer vi ser på dräkten då? Ja, sen har vi förkle här. Och det är ju i rosengång. Och det är också de här färgerna som kommer igen. Och så har vi ett livstycke. Där. Och en överdel. Och då, så den här tar ju nästan längst tid för hela dräkten. Det är alla de här utdragssömmarna och nuggorna. Och det verkar vara en överdel i lin och sen har du också fina såna här länkknappar som håller ihop den. Ja. Ja, också. Precis. Det finns lite fler varianter också, eller hur? Ja, när det gäller sjalen här så är det en rutig sjal. Och den har kommit till senare och det är det vi ska komma in på lite det som har kommit till kan man säga. För det var 1981 som den här sjalen togs fram. Så på 30-talet först, då var det en annan sjal? Ja, då vet jag inte hur den såg ut utan det var först 1953 som vi hade en dräkt som såg ut så här ungefär. Och då hade man ofta en sidensjal. Den sån som du har i knät. Eller den kan vara beige, det kan vara olika färger men till exempel en sån. Sen finns det ju en vit sjal med broderi också som man kan göra. Och förkle är vitt också och stycke, allt ska vara ljust då. Har man den vid något särskilt, om man sätter på sig det ljusa förklädet och det ljusa halsklädet, har man det vid något speciellt? Högtid. Det är vid högtid. Men mycket har ju förändrats tycker jag. För att förut så var det de här köpetygen. Det var det man såg som högtid. Idag är det ju det handvävda. För idag är det väldigt dyrt. Det var det inte förut. Då gjorde man det själv. Så då har det blivit lite omsvängning där då? Ja, det har det blivit. Vad hände på 80-talet med dräkten då? Du berättade lite om halsklädet, det här rutiga som kom till. Ja, och sen kom det då för sorg. Har vi den här svarta mössan togs fram. Och även ett vitt stycke, ett helt slätt. Och sen finns det en förkläde som också är helt vitt och slätt. Och sjal, vitt. Allt ska vara liksom tunt, vitt. Inte sticka ut, inte vara något extra eller vad ska jag säga. Så.
Jag har ju en till bindmössa på mig, för Sara har en blå bindmössa och jag har en ljus bindmössa. Kan man ha vilken bindmössa som helst, eller är det man väljer själv vad man vill ha för någonting. Och som jag sa, som till högtid, en del vill bara ha vitt, alltså ljust. Och en del vill ha blått. Jag ser att du håller i någonting också. Vad är det för någonting? Ja, det är en del av de här smyckena. För att vi har ju en kjolsäck här. Och då sitter den, man häktar på den här vid linningen. Och här är det i mässing. Men det finns även då i silver, som bröderna Lundqvist har gjort den tillsammans med en brosch. Så. Och bröderna Lundqvist, det är ju silversmeder här i stan, eller hur? Ja, precis. Som har funnits väldigt, väldigt länge. Ja. Så att det... Och de har då tagit fram ett motiv då som liksom är lite symboler härifrån, kan man säga då. Ja. Det är blåsbälgar, eller hur? Ja. Och så är det en eld i mitten. Det är det. Och det är ju också någonting som är typiskt för de här komponerade dräkterna, att man också komponerade smycken. Som också har med bygden att göra. Så att det är ju... Så det här gjorde man både då en kjolsäckshake och ett silversmycke då. Ja, till. Precis. Nu har vi ju pratat en del om damdräkten. Ja. Men här har vi ju en liten pojkdräkt. Ja, det stämmer. En pojkdräkt och sen har vi flickdräkten där. Och sen har vi en mansdräkt och påminner jättemycket om den här, fast i lite större format naturligtvis. Och en långrock. Och de kom till 1956, så lite senare än kvinnodräkten kom de. Alla de här tre, både pojk- och flickdräkten och mansdräkten, 1956. Ja. Och den här pojkdräkten, den ser precis likadan ut som mansdräkten, eller hur? Ja, det kan man säga. Och det är lika som till den där flickdräkten också, förutom att det sitter ihop det livstycke och kjolen. Det enda som skiljer, det är den här som jag tappade. Den här lilla kilmössan till pojken, eller hur? Ja. För mannen, de har en hatt. En hatt, ja. Och pojken har en sån här kilmössa då, med sex kilar. Ja. Nej, 5 kilar är det faktiskt. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det var speciellt. Ja. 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 Men här då på eran butik, där kan man köpa material, visst är det så? Ja, det kan man göra. Vi väver upp. Vi har en väverska som är jätteduktig och nu har vi 2 väverskor. Så bland annat den ena har gjort nu den här sjalen som Sara här har på sig. Så det finns fortfarande möjlighet att kunna få tag på material om man skulle vilja ha en Stora Kopparbergsdräkt. Ja, ibland får man vänta en del, det får man göra. Men vi jobbar på det hela tiden, så att än så länge finns det. Hur är intresset? Jag tycker att det är ganska stort intresse för dräkten. Och framförallt bland yngre personer som vill ha dräkt på sig. Och unga killar satsar på dräkt. För man är liksom alltid klädd då. Man kan gå vad som helst, så funkar det. Berättar de någonting vad de ska ha den till? Är det några speciella tillfällen som man skaffar sig en dräkt för? Eller? Ja, förutom bröllop, det säljer vi ofta till. Ja. Så är det, när jag säger så här, unga killar, då är det mer att det är bra att ha då, istället för frack. Då kan man alltid ha sin dräkt då? Ja. Ser du någon uppgång nu senaste tiden, eller har det varit ganska lika med efterfrågan på dräkten? Nej, jag tycker att det är en uppgång nu. Det tycker jag att det är med dräkten. Det är jättemånga som frågar efter dräkten. Och sen framförallt, vad är det man ska ha? Alla vet ju inte vad de ska ha för något, vilken dräkt. Men då kan vi hjälpa dem. Om det är så att det kanske är någon annanstans som ska vända sig till, då kan vi hjälpa med det också. Är det någonting som du som har den här butiken tycker är svårt med Stora Kopparbergsdräkten? Eller
att få tag på, eller finns det något problematiskt? Band just nu tycker jag. Alltså fina vävda band. Som man har då till exempel här då runt halsen, mannen ska ha runt halsen. Det är ett band runt hatten och ett här. Och liksom kvinnodräkten då är det som här. Den här, snodden där. Så att det är mycket band. Och det är inte så många som gör det idag. Nej. Men det finns ändå brodöser som gör bindmössor och sådär med tambursömsbroderier. Det är också problematiskt, eller? Vi har någon som gör det, men det är inte så många heller naturligtvis. För det är svårt också. Ja. Man kan inte bara börja brodera tambursöm. De flesta som har provat vet att det kan säga rich, så försvinner alltihopa. Ja. Ja, men det är ju så med dräkten att det är ju så många olika tekniker och kunskap som ligger bakom en dräkt. Ja. Så att det är ju många olika hantverkare ni behöver ha kontakt med då. Ja, det är det. Och sen har det varit, med smycken har ju varit problem ett tag. Nu har vi fått tag på ytterligare en. Alltså vi har ju mycket knappar, framförallt till den här pojkdräkten, mansdräkten. Det är jättemycket knappar som ska göras. Så att, som man har tagit för givet att det där är inga problem, men nu är det. Och få fram den här mängden. Så då tänker jag att då ser du just på Kopparbergsdräkten i alla fall. Den håller inte på att falla i glömska. Nej. Långt ifrån. Nej. Och sen måste jag tillägga där att när de tar studenten här i Falun, då uppmanas eleverna att ha dräkt åt de som har på mösspåtagningen. Det är ju väldigt roligt. Och då är det här torget här ute är fullt. Stora torget. Ja. Det var väldigt kul att få komma till hemslöjden här i Falun och få prata lite Stora Kopparbergsdräkten. Och vi hoppas ju att det ska bli ännu mer uppsving på dräkten, eller hur? Ja, absolut. Ja, men det tror vi. Stort tack Carola. Tack. Och tack Sara.